kallar det konst. De kallar det vandalisering, kallar det konst. När de värmer upp med berger i på kalla betong. För det handlar ju om budskap som beslut sak sjukklass. Kallar det konst. Vem vill titta på en grå vägg? Inte jag i alla fall. En grå vägg är ju som en macka utan pålägg. Smaklös och svår att svälja. Jag får jag välja, tycker jag, att de som kan ska få måla väggar. Många kan när de lärt sig bemästra färg. Med lite tid så gör de konstnärliga mästerverk. Många fina stiler som du säkert har sett på berg. Och betong målar sina tags då med häftig färg. För att synas mot världen glider upp med luva på huvudet. I mörker packar ni cancern i bagen. Och på vägen, nej då gör de inga lätt. Annars får de åka hem på snutens skinnklädda säten. De kallar det vandalisering, kallar det konst. När de värmer upp med berger i på kalla betong. För det handlar ju om budskap som beslutsak sjukklass. Vi kallar det konst. De kallar det vandalisering, kallar det konst. När de värmer upp med berger i på kalla betong. För det handlar ju om budskap som beslutsak sjukklass. Kallar det konst. Klockan är mitt i natten, greppar cancer på med handsken. Luften ligger tung när han andas genom masken. Väskan på axeln glider upp emot vagnen. Dags att ta chansen, inget spår efter vakten. Mellan stålet i tågen, färgen och kromen. Han sprider sitt budskap medan Sverige sover. På tåget i depå, eller tåget i en layup. Han lever för sin konst men får skit för hans rejar. Sprider sitt budskap och trotsar Sveriges slag. Fuck regeringen och fuck FRA. En människa som offrar allt bara för att på sitt sagt en konstform klassad som vandalisering. De kallar det vandalisering, kallar det konst. När de värmer upp med berger i på kalla betong. För det handlar ju om budskap som beslutsak sjukklass. Vi kallar det konst. De kallar det vandalisering, kallar det konst. När de värmer upp med berger i på kalla betong. För det handlar ju om budskap som beslutsak sjukklass. Kalla det konst. Skiten är skruvad, ingen ordning på något. Jag ser slutet knacka på för en målning du gjort. Men kulturen lever och hittar alltid nya vägar. Utövarna är fria, det är inga lättstyrda själar. Jag är från norra sidan, ser soldater som krigar. Ingen tid för vila, fortsätt skapa och skriva. Vi lever i ett år hur psykopater går fria. Blåljus efter småbus, moderater som firar. Men grabbarna är drivna och satsar sina stålar. Höjer glaset och skålar. Skål för dem som målar. Hänger ut med spåren och smyger mellan. Det är de som jag hängt med under alla dessa åren. De kallar det vandalisering, kallar det konst. När de värmer upp med berger i på kalla betong. För det handlar ju om budskap som beslutsak sjukklass. Vi kallar det konst. De kallar det vandalisering, kallar det konst. När de värmer upp med berger i på kalla betong. För det handlar ju om budskap som beslutsak sjukklass. Det, konst. Det finns så många som tycker att alla lagar ska skrotas. Men jag tycker att man ska låta målarna vara de fotar och filma sina projekt som att det ska vara coola och synas högt upp i skyn. Över hela staden som rooftop. Jagade och hotat, tvingas kasta cancern i skogen. Denna snuten patrullerar runt på vägen i orten. Det går från panels i roset till produktioner på väggar. Taxer på bänkar och drogas på staden och blinkar. Natt är tid, ja det är frit. En writer alltid aktiv. Från penna, papper, skiss till att lägga en icepiece hotad av CSG. Jagad av Trottestad. Stockholms barn visar kärlek till Stockholms stad. De kallar det vandalisering.